Hej allihopa och välkomna. Mitt namn är Mischa Marumbu och det här är då Tänk till podden. Idag ska vi faktiskt snacka om hår och kroppsbehåring. Med mig har vi då Ester. Ja, och Evelin. Och Jolin. Så hur mår ni tjejer? Bra. Jag mår riktigt bra faktiskt. Vad tänker ni på när jag säger då kroppsbehåring? Alltså jag tänker bara på när jag var ung liksom, hur jävla hårig jag var. Jag hade jättemycket hår på armarna alltså. Mm. Riktigt mycket. Och så hade jag unibrow. Ja, liksom, du hade det. Ah, jag hade det. Oh my god. Jättemycket på benen, magen, alltså ryggen. Mm. Så man fick alltid höra så här, du har så mycket hår på ryggen, man skulle kunna göra flätor på dig. Oh my god. Oh my god, de är jättegalacka. De gjorde mig till jävla neandertalare. Men fråga, var det liksom folk som såg ut som dig då som sa de här kommentarerna, eller var det liksom så här? Nej, alltså grejen, de hade ju också hår, men det var mer alltså ljust, alltså man såg. Ja, okej, okay. Det var så att det smälte in liksom. Ja, och sen var det, de fick ju liksom raka sig och sånt redan i tidig ålder, och det fick inte jag. Ja, okej. Okay. Så dina föräldrar var alltså typ så här emot med att du skulle raka i en sån tidig ålder? Ja, alltså då, det var typ, jag var typ 11-12, när jag fick såna kommentarer som mest, när man började högstadiet och sånt. Så då sa jag till min mamma att jag borde raka mig, men då var hon så här, nej, du borde bara bleka håret istället för det så här. Men vänta, brukar du då liksom göra det i smyg då, eller du lyssnade på dina föräldrar och tänkte så här, okej, okay, I'm gonna listen, I'm gonna be a good child. Ja, alltså, jag lyssnade på dem, för jag var riktigt rädd för min mamma skulle säga det. Riktigt rädd. Alla var där, alla var literally. Alltså jag kan relatera med typ allt du säger. Alltså basically... Alltså, jag vet inte varför det var en grej, men föräldrar vill inte att man rakar sig. Jag fattar inte varför. Mm. Alltså, de ser att man är så mycket mer hårig än alla andra. Mm. Men de är så här, nej, men det är normalt. Man bara, okej, vi fattar att det är normalt, men jag vill inte se ut så här. Alltså. Men vad tror ni det beror på att liksom föräldrar inte vill att sina barn ska vara, alltså, ska börja raka sig? Är det just på grund av ålder, att det är en tidig ålder man gör det då? Eller är det liksom att... Alltså, vad tror ni det är liksom? Jag tror det är både och. Tidig ålder, och sen så är det väl att de inte vill att vi ska ge oss liksom. Mm. De är lite så här, men bara acceptera det. Men man kan inte säga så till en 12-åring. Alltså det går inte. Mm. Kanske nu så här, okej, lättare sagt än gjort kanske. 100%. Mm. Ja. Man bara, vi fattar att det är naturligt, men jag är 12 och jag ser ut som en pojke, alltså man vill inte. För det är liksom den åldern man börjar fokusera mer på sitt utseende. Alltså det är då puberteten, allting. Det är så här, är det normalt att jag ser ut så här? Så det var ju mycket fokus på det. Min mamma sa alltid till mig att men, du är liten fortfarande. Har inte så mycket fokus på ditt utseende. Liksom. Ha inte bråttom. Ha inte bråttom. Oj, men man har inte bråttom. Alltså, stressa inte er med liksom, att raka er. Eller? Alltså, allting, varenda sak man sa. Typ, jag vill köpa smink. Ha inte bråttom. Jag vill vad. Nej, man har inte bråttom. När man skulle köpa BH. Ha inte bråttom. Man bara, jag har inte bråttom. Jag har tuttar. Jag vill inte ha. Alltså, så här. Men jag tänker liksom, har ni upplevt i skolan liksom att det har varit så här, folk har påpekat ert så här hår på kroppen? Ja, alltså det är ju där det har kommit mest i alla fall. Mm. För jag känner igen mig också i det ni sa, att det var typ så här, folk som gjorde kommentarer, speciellt som min unibrow. Det var folk som var så här, bara, man får inte ha McDonald's reklam här inne. Alltså det var alla skriven. Ja. Alltså folk är jätteroa. De gick runt och bara, ta-ta-ta-ta. Ja, okej bror. Så när började det växa hår på kroppen? För mig började redan som väldigt liten. Alltså redan när jag föddes. Nej, det är jag, jo, nej, jag svär på allt. Jag svär du kom på inte att du var på en hårboll. Jag fattar ändå vad du menar. Alltså vissa barn, de är verkligen så här. Ja, och sen speciellt, alltså, så här, man ser om en person är hårig när de föds. Och ser det bara boom. Nej, men inte så pass. Jo, jag svär. Alltså det var... Som att min mamma födde en liten apa. Liksom. Min pappa sa till mig, han bara, det första jag reagerade på, det var att du var så jävla hårig. Jag svär på allt. Men vänta, var kommer du ifrån någonstans? Jag är från Chile. Aha, brukar man vara hårig när man kommer från så här, typ Sydamerika? Oh my god, vet du, när jag gick i lågstadiet, det var en tjej som sa till mig, alltså, du är hårig, men du är inte så hårig för att vara mexikan. Jag fick den kommentaren. Jag var typ 10 år gammal. Jag bara, oh my god, vad är det här? Alltså, jag förstår inte. Barn kan vara verkligen så elaka. Det är så här, I don't get it. Like. Det är ett filter på unga. Nej, det finns verkligen inte det. Ja, men också så här, som 10-åring, hur har du fått i dig idén att mexikaner är håriga? Var kommer fördomarna ifrån? Liksom? Vad tror ni det kommer ifrån då? Alltså säkert, jag vet att hon kollar på typ så här många amerikanska youtubers. Det var säkert därifrån det kommer att de gjorde parodier eller så här, hade karikatyrer på mexikaner och sånt.
Så det var säkert därför att typ, de målades alltid ut som typ så här väldigt hårig. Jag hade mustasch och sånt, du vet. Och så var det typ att hon kopplade och bara, ah, Esther, du är hårig. Men du är inte så hårig för att vara mexikan. Men det är så här tio, alltså, ni var 10 år gamla. Och ni sa såna här sjuka grejer till varandra. Alltså barn, they are actually... Nej, alltså inget filter. När började ni tänka på att ni hade hår på kroppen? Alltså det var typ i lågstadiet när de här kommentarerna började komma. Mm. Och det var typ så här, för innan så hade jag gått i... Eller så här, när jag började skolan, det gick i en skola med många som såg ut som mig. Alltså andra blattar. Okej, vad skönt. Men sen så bytte jag skola. Och då hade jag många fler så här svenska kompisar och sånt. Som var blonda och deras hår syntes inte lika mycket. Mm. Och då var det typ så här att jag märkte att jag var annorlunda. Speciellt när de började raka sig och pratade om att de hade så här, rakat sina armar. De hade så här, rakat sina, jag vet inte vad, alltså sina ben och sånt. Och ja, och jag, och de var så här, oh my god, jag har så håriga armar. Och så, det syntes alltså, inte ens någonting. Det där är typ det värsta som finns. Alltså jag gick ju i skolan, det här var också grundskolan. Alltså jag gick typ, ja men typ trean när jag började märka så här, okej, okay, what the fuck. För jag gick i en skola i typ ett, ja men det var bara svenskar där. Men vad fick dig att liksom märka att okej, okay, jag har hår och jag kanske borde bli av med det liksom? Ja, men jag kollar på alla andra. Jag bara, what the fuck, varför ser jag ut så här? Varför alla, alltså alla är så lena och blonda och söta och så kommer jag och bara... Lite troll. Vet man inte, när man var ung och man kunde inte hantera sitt hår också, då gick man ju runt, såg ut så här och hade hår och donken liksom. Så man stack ut. Alltså man gjorde det. Och inte bara håret, alltså allt utseendet från topp till tå liksom. Alltså jag kommer aldrig glömma den här gången. För grejen var, det var faktiskt en kille som fick mig att reagera på... Alltså redan när jag var liten så jag kände ju bara fan vad hårig jag är liksom. Men när jag var 12, jag var inte så här riktigt utseende fixerad. Till exempel, jag började sminka mig och sånt väldigt sent. Mm. Alltså när jag var 20 år började jag sminka mig. That's kind of impressive. Ja, det är bra. För det jag gjorde innan, jag bara typ fyllde i ögonbrynen lite. Och då tog jag svart ögonskugga liksom. Förstår du? Jag var inte så fixerad. Och så kommer jag ihåg, jag var typ 12. Så jag hade varit så här med familjen. Och så var det typ min morbrors tjejs typ systerson eller någonting. Jag tyckte han var jättesöt. Ja. Så jag kom, det var sommar, jag hade shorts på mig. Alltså, och jag fick ju inte raka mig liksom. Just det, precis, exakt. Precis. Och sen vi skriver ju sånt här och så säger han till mig efteråt. Han bara, du var jättefin, men jag såg dina ben så blev jag äcklad. Oh my god. Alltså, och hur var din känsla så när han sa den här kommentaren? Vad kände du i den stunden? Nej men alltså jag kände bara så här, men vadå alltså, ska det inte vara så här? Ja men jag typ, ska inte det vara så här? Och det var då jag sa till min mamma så här, jag vill raka mig, du vet. Och det var då hon bara, det var mer så här, nej du får inte raka dig, du är för liten. Och om du rakar dig så kommer ditt hår komma växa mer. Ut. Det kommer komma mer hår. Och det kommer bli väldigt så här, hårda hårstrån. Och du kommer inte kunna bli av med det någonsin i ditt liv typ. Det där sa ju min mamma till mig hela tiden. Hon bara, raka inte dig. Hon bara, gå, raka inte dig, annars jag kommer bli arg på dig. Så jag bara så här, okay. Det var typ skräck. Historier för att få oss att inte göra det. Typ så här, det kommer komma mer, det kommer göra ont, bla bla bla. Man bara, okay, men tjejer, jag har faktiskt en fråga. När började ni raka er då? Alltså när känner ni, okej, jag har fattat att jag har hår på min kropp, jag vill raka bort det. När kände ni av det liksom? Ja, det var typ när jag var 13, men jag fick inte raka mig så, utan min mamma köpte en sån kräm, sån hårborttagning. Jaha, jag menar också sån. Hårborttagning? Ja, sån alltså hårborttagning. Sån cream där, typ hair removal cream. Så typ. Får du typ en sån skrapa typ. Men det är exakt samma sak som att raka sig, så jag fattar inte. Alltså... Ja, det blir samma princip liksom, ja. Men jag kommer ihåg, alltså, när jag var liten, jag var så här livrädd för att, alltså, för jag tänkte, redan när jag var liten, jag tänkte bara, shit, jag vill inte bli vuxen, för då måste jag raka mig och jag måste vaxa benen. Och jag bara såg typ när min mamma vaxade benet, typ att hon fick ju skitont. Så jag bara, måste jag göra det där? Och sen om jag skulle raka mig, jag tänkte, men jag kommer börja blöda, jag kommer skära upp mina ben, alltså sådana grejer. Så jag, alltså, jag höll ju på det här med borttagningskrämen ett tag. Alltså, ja, väldigt länge. Väldigt länge. Okej, då för dig då, Jolin? Alltså jag började väl ordentligt raka mig i typ 8:an, så jag var 14 tror jag. Oj. Innan det var det ju bleka, alltså mest i ansiktet då. För jag tror det jobbigaste för mig var ansiktet och benen. Så alltså man får säga typ så här specific parts of the body liksom, vart var ni rakade er som mest? Benen. 100% benen.
benen och så fick armhålorna. Jag alltid... armhålorna. Däremot armhålorna, jag fick inte så mycket hår faktiskt. Okay. Det fick jag inte. Alltså än idag jag får ju bara lite typ stubb bara. Men så fick jag be mina kompisar raka ryggen åt mig också. Det var så jävla pinsamt. Men jag tänker liksom ansiktet, du nämnde det, Jolin. Alltså hur tänker du kring det liksom? Vad fick du känna att du behövde liksom raka ditt ansikte? Var det någon som påpekade det eller? Ja, men när små grabbarna i skolan gick runt och bara, du har mer mustasch än mig. Ja, alltså det var verkligen det. Det har jag. Eller typ så här, för dem kan det vara konstigt. Alltså ja, helt ärligt att de är så här, men folk har ju liksom hår på ansiktet, det är naturligt. Men inte mörkt. Okej, det kanske helt inte är den, alltså där jag gick. Alltså då var folk så här, men shit. Varför har du hår på ansiktet? Mm. Varför har du hår? Varför? Alltså det är så här, ibland blir det weird för de är vana med att se med sina svenska kusiner typ. Alltså, och så kommer jag där och bara... alltså det blir lite weird. Alltså jag började raka mig väldigt sent. Jag tror jag rakade benen för första gången för typ ett år sedan faktiskt. För att... Första gången i ditt liv? Första gången i mitt liv jag rakat för ett år sedan ungefär. Hur har du överlevt? Alltså jag är så... Ja, för att alltså, min mamma är svensk. Så att hon har aldrig behövt raka sig och sånt. Eller så här, hon brydde sig inte riktigt tillräckligt mycket. Så att jag växte aldrig upp med liksom att jag skulle raka mig och sånt. Det var inte snarare, alltså jag kände igen mig att jag rakade mig inte när jag var liten. Men det var inte för min mamma sa att jag inte fick, utan det var för att det finns ingen rakhyvel att raka sig med. För att vi bara hade inte hemma. Men sen så jag har alltid liksom varit så osäker om mitt hår och typ så här, tyckte att det var jättejobbigt att ha på mig shorts. Och typ så här, oh my god, alla kommer se mina ben. Speciellt att ha en mamma som inte liksom ser ut på samma sätt som jag. Så var det typ så här, jag har ingen att relatera till. Men alltså hur kom du över liksom så här att, alltså jag skiter i, jag kommer inte raka mig för andra eller liksom även för mig själv. Alltså jag bryr mig inte, I'm gonna do my own. Thing. Fattar du? Vad kände du liksom? Alltså det var typ att jag hittade influencers sånt på Instagram som var stolta över sitt kroppsår och som visade upp det och var så här, hej, det här är ingenting att skämmas över. Precis. Det är normalt, alltså det växer där. Det är inte äckligt, det är inte ohygieniskt, det är liksom bara hårstrån på ens ben. Och det är så här, det är speciellt för kvinnor att det blir så påtryckt att man ska raka sig. För män går omkring och de har värsta så här, alltså på riktigt så här, jättemycket och ingen bryr sig. Men så fort en kvinna har så är det så. Ja, men det är också lite det vad man får höra också. Om en man rakar benen, då är han gay. Alltså har inte ni, är det så? Jo, att det är mer feminint liksom, ja, att män rakar sig. Ja, där man har. Det är inget fel. Alltså, nej, jag tycker absolut inte det. Överallt, alltså. Nej. Alltså, i vissa ställen är det helt normalt att raka benen liksom. Och nej, alltså om en kille vårdar sig själv, alltså det är liksom... Då. Ja, men hur ser ni på det liksom, män som rakar sig? Alltså, tycker ni det är liksom fräscht att en man är rakad? Eller? Alltså, så här, har man det privilegiet att du inte behöver raka dig, det är accepterat att du har kroppsbehåring, då fattar jag inte varför man gör det. Alltså, så här, om jag inte hade den pressen att jag måste vara helt ohårig och se ut som en unge, då skulle jag bara låta det växa. Alltså helt. Så här, njut av att du inte behöver raka dig. Ja, det är det jag också tänker. Liksom, ni är män. Ingen kommer liksom kolla på dig så här side-eye. Fattar du? Nej. Ingen kommer liksom side-eye dig. Så det är så här, varför? Jag förstår inte. Men många får den här känslan av att det är typ fräscht. Ja. Känner ni också det? Typ, ni som rakar er? 100%. Jag får så här riktig babyhud alltså. Riktig babyhud. Och så är det rumpa. Så bara, ja, det kommer kliar det. Exakt, det kliar. Och då tänker jag att vi går över till nästa grej. Och det är då, jag har aldrig. Okay. Så yes, har ni kört det förut? Ja, det har vi en shot för varje. Yes. Och om något påstående stämmer in på er så ska ni se då ja i micken. Okej. Jag har aldrig avbokat en dejt eller liknande för att jag har inte hunnit raka mig. Alltså definiera dejt. För det kan vara liksom så att du har kanske undvikit liksom att ha samlag med någon för att du har inte rakat dig eller liksom, alltså för mig är det så här, en dejt behöver du inte avboka för att det betyder inte att du ska ligga eller visa dina ben precis. Eller så. Men jag har sagt nja för att jag har inte varit redo. Typ så här, kanske inte direkt ben, men you know that part. Då är jag liksom så här, nej. För att... Tycker ni det är viktigt att man är rakad liksom? Nu, nej. Då, oh my god, det var viktigt. Alltså, då var det så viktigt. Så nu för er är det inte, liksom, det är inte viktigt? Det är inte nej. Det.
Alltså för mig är det fortfarande viktigt. Alltså, så här, alltså om jag har lite stubb på benen, det säger jag skiter i. Men om jag ser att det börjar växa mycket liksom, och det börjar se som mansben, och så man har lite för mycket där nere, nej, då drar jag alltid den här, nej, jag har mens. För mig så, här, så är det typ att mina vänner, killvänner, är väldigt så här, emot, tjejen ska inte vara rakad. Eller tjejen ska vara rakad där nere. Nej, förlåt, förlåt, förlåt. Jag menar, oj, tjejen... vad är det här för killkompis? Jag menar, tjejen ska vara rakad där nere. Alltså, det går inte annars. Du får inte svara stubb, fattar ni? Så för mig tänker jag liksom, vad har fått er att inte, eller för dig och Lin, att inte bry dig om att ha hår liksom down there? Jag tror det är för att jag så länge tänkt på det så sjukt mycket. Ja. Och sen så när man har haft en stabil partner under en lång period som jag har haft. Då är det så här, i början så ska man raka sig och det ska vara så fint, bla bla bla. Man pallar inte med det. Men hade du kunnat då, om det var typ så här, att det inte var en stabil partner du har varit tillsammans med i flera år, utan det blir typ så här, vi syns bara en spontan, ja, ligg liksom. Ja, men det har jag gjort. Och det har du gjort. Ja. Och det har inte varit rakat. Ja. Ah, okej, okay. Ja, men då så. Och jag tror det är för att så här, jag vill inte ligga med någon som tycker det är nasty. Det är typ världens turn off för mig att någon bara nej. Jag bara okej, gå då. Alltså det är så här, jag har aldrig skippat att bada utomhus för att jag inte orkat eller velat raka mig. 100%. Ja. 100%. Okay, elaborate girls, elaborate. Men det är bara för när jag har varit så jävla hårig och när jag badar, alltså håret det lägger sig så jävla fint liksom. Man ser ju allt. Så nej. Alltså jag gillar typ inte bada. Jag gör inte det. Är det bara på grund av att du har liksom hår på kroppen eller... Nej, alltså, nej, det är bara, alltså jag vet inte, jag gillar bara inte bada, det är smutsigt och grejer, men alltså speciellt när jag var så här, när jag var liten, det var alltid så här, när vi skulle ha badlektioner, var så här, nej, jag kan inte bada, jag mens liksom, för jag visste. Det var på grund av att du ville undvika liksom. Ja, det var alltid så, alltså, man simmar och sen när man är klar så sitter alla där, sen kommer man upp från bassängen liksom, och så har du så här, ditt hår på ryggen, det bara lägger sig. Det ser fan inte klok ut, alltså, nej. Det var jättepinsamt. Den mest traumatiska upplevelsen för mig var simning med skolan. Det är så. För det var när jag var, alltså den här händelsen minns jag så alltså alla detaljer, för att det var så jävla hemskt. Alltså det, nu när jag tänker tillbaka, alltså jag höll på att dö av garv för att det är så, alltså, weird. Alltså jag fick ju inte raka mig av mamma, och pappa sket ju, alltså han. Och sen så vi skulle bada, vi skulle ha simprov eller vad fan det hette. Och jag var typ, ja men 11 kanske, och jag var så här, oh my god, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Alltså jag fick panik. Jag sitter i mitt badrum dagen innan simningen och klipper varenda hårstrå på mitt ben med en sax. Men vänta, jag måste bara, alltså jag undrar bara varför? Alltså vad är det som får dig att vilja raka dig? Alltså är du rädd för kommentarerna? Ja. Alltså kommentarerna, jag vet så här, när man bara allt från att byta om i omklädningsrummet till att gå in och bada, och alla pojkar i klassen var där också och kollade, och de är så här. Men kommer det mest från pojkar eller var det också från flickor också på den tiden? Flickor också. Ja. Men då var det aldrig negativa kommentarer. Det var typ så här, oj, vad mycket hår det har. Ja, inget så här special, inget så här drygt. Nej, alltså det var typ de försökte göra det lättsamt på något sätt. Typ så här, oh, fint. Och bara, det var nej. Så här ryck så här. Ja, men du då, Ester? Alltså ja, det var typ så här också simma med skolan. Alltså det var så jobbigt, men annars liksom när jag varit ute och badat med kompisar så här, jag var så bara nej, jag vill inte så här, för att bara undvika att visa sina ben för att jag rakade dem inte. Men sen så jag minns att när vi skulle bada med skolan, alltså jag vägrade bada om jag inte hade så här badshorts också för att alltså om jag bara hade så här, vad heter det, en baddräkt, då så liksom mina hår, de skulle poppa ut. Så jag var så här, alltså jag vägrar bada utan badshorts. Det är faktiskt sjukt. Också en weird grej som jag hade var att färgen på bikiniunderdelen var jätteviktig. Ja. Alltså, att gå runt med vit underdel och det blev blött, då ser man ju busken. Busken bara, wow! Alltså det är svart, den går från vit till svart. Bara svarta bikiniunderdelar och så här jättefina shorts. För att nej, annars skulle jag liksom att Amazona skulle komma ut från min sida. För att det är inte heller någonting som man börjar, alltså typ så här, benen och sånt, visst man kan börja raka det när man är typ så här 14-15 eller whatever. Men alltså just busken, om vi ska kalla den så, det är så här,
det är inte något man rakar när man är 14 mm. Man ska inte eller så här, man är ett barn och då är det typ alltså, och om man är hårig det är mycket hår och det är det typ så här, det, om man har på sig en vanlig baddräkt under del eller så här, bikini under del de kommer liksom poka ut. Ja, yeah, true. Så alltså, då att raka fiffi blev väl mycket mer aktuellt när man började ligga eller när det kom in i bilden. Precis, men man skämdes ju ändå när man var yngre. Och typ, 100%, ja. Liksom, om det skulle synas när man var och badade med klassen, det skulle vara så här... Nah. Med busken där nere, jag började typ när jag fick min mens. För att mensen satte sig alltid på... Exakt. Men då jag tog en sax och klippte också. Jag tog också sax. Jag klippte det. Då var det dags för snabba frågor. Och kan inte svaret så är det bara gissa. Okay. Så vi börjar med första. Blir håren grövre när man rakat sig? Nej. Ja. Rätt svar, nej. Va? Ja, det är faktiskt en missuppfattning att håret blir grövre och ökar i antal efter rakning. Det står även att rakning eller vaxet inte kan påverka hur snabbt håret växer ut. Det kan dock kännas stubbigt och vasst när det växer ut igen. Mm. När hårsorna blir längre känns de mjukare. Jag hade helt fel. Jag trodde hela tiden att det var ju mer du rakade dig desto... Men det är bottenhårsor. Ja, det är det. Alltså, det är bara så. Ja, och varför tror ni de har det här liksom... Skrämma oss. Tankesättet liksom, eller tro på den här myten. Men det är väl de lyssnar på vad deras mammor har sagt till dem. Mm. Alltså det är så. Men håller ni liksom med det här med blattemorsor att de säger typ såhär, om ni rakar er mer så kommer det bli typ att ni kommer få mer hår eller ja. Alltså, jag höll med fram tills jag insåg att nej, det är inte sant. Men när visste ni att det var sant? Hur visste du att det var sant? När jag började lasra mig. Jaha, var det då? För då förklarade den här laserbruden för mig hur det faktiskt gick till. Och jag bara kollade på honom och bara, you fucking bitch. Alltså jag fattade, jag trodde ju verkligen på allt mamma sa. Men jag trodde ju på det än för idag. För hon tror ju på det hon säger. Alltså mammorna vet, eller min mamma visste väl inte. Hon var också så här, jaha. Du då, Evelyn? Nej, men alltså jag trodde ju på det tills idag alltså. Det var nu jag fick reda på att det inte stämmer. Ja, exakt. Min mamma, hon har ärrat mitt huvud alltså. Nej, mig med alltså. Nej, men jag blev chockad faktiskt. Jag trodde det, verkligen. Ja. Okej, när blev det populärt att raka sig under armarna? Typ efter 70-talet. Måste det ha varit. Efter 70-talet? Ja, det var ju hippie. Woo! Men det kanske var poppis innan också. Säkert. Alltså, det känns som att 90-talet. Jag vet inte. Jag tror typ 1900-talet. Men jag vet inte. Det känns som ganska nyligen. The right answer. Evelyn står bara... Ja, jag funderar, jag tänker på livet. Jag vet inte. Det finns ett rätt svar för när det blev populärt. Ja. Att raka, alltså raka under armarna. 90-talet. Men lägg ett fast så här, årtal så. Typ. Oh shit. 1920 och 30. Och sen så blev det poppis att inte göra det. Och sen så skulle man raka sig igen. Oj, du har verkligen så här, hel så här, år. Du har en tidslinje. Tidslinje, exakt. Måste ju ha varit typ så. Okej, jag kan säga att detta svaret är faktiskt i maj 1915. Oh, va? Då var jag närmst. Ja, det var närmst. Och då är det alltså så här. Månad också. Kvinnor har rakat sig i tider, men enligt flera källor så var det på grund av en reklambild i modemagasinet Harper's Bazaar. Där en ärmlös modell visade en rakad armhåla. Och ju mer av kvinnans kropp som visades, desto mer hår skulle tas bort. Så det är tack vare liksom den liksom modellen som... Tack så jättemycket, modell. Ja, tack. Så tack för den bilden. Så thank you. Så hur tycker ni kring det liksom? Blä. Men så tidigt, jag hade ingen aning om det. Det sjuka är att det fortfarande är så. Ja, att det bara fastnade. Och sen så har det liksom obviously blivit mer och mer och mer. Jag tror inte det har funnits en hårig armhåla på en cover någonsin. Nej, men nu börjar det ju bli fler som är positiva och typ så här visar sina håriga armhålor och typ så. När blev det populärt att raka benen? Jag ska säga ett årtal. Oh my god. Nu undrar jag om det är före eller efter armhålorna. Ja, precis. Vad kom först? Jag kan tänka mig det var efter. Man, det känns som att man hade mycket tidigare visa armarna än visa mer ben. Precis. Det känns som att, Det var väl mer typ så här långa kjolar och sånt på den tiden. Alltså så här. Ja, men jag tror typ
50-talet. Jag tänkte 50-60. Mm, 1920. Okej, okay, vet ni, ni var ganska nära Evelyn och... Nej, inte Evelyn, utan Ester. Du var nära och Jolin. Mm. Och det rätt svar är 1940-talet. Det var då i samband med modeller kända som Betty Grabow, eller Grabo, tror man säger. Började visa upp sig i korta kjolar och klänningar. Mm. Med rakade ben. Fortfarande modeindustrin liksom. Ja, det ser ni. Och vad tror ni, alltså, tror ni att modeindustrin idag också har påverkat liksom, ja, att vi behöver raka oss? Ja. 100%. Alltså när jag ser håriga ben på en runway då kanske det ändras lite så där, men nu är det fortfarande samma skit alltså. Hur tycker du, Ester? Hur ser du på det? Nej, men jag tänker typ att det är ju där standarden sätts. Mm. Och då om man fortfarande håller kvar vid de här idealen och inte typ så här om man expanderar sina vyer eller så breddar sina vyer och försöker liksom få med folk som är håriga också och inte liksom tvinga folk till att bara vara helt så här hårlösa, så kommer det ju fortfarande vara kvar idealen. Inte necessarily att man ska ha mycket hår, utan bara inte lägga energi på att ta bort det. Det är typ där skillnaden är, inte så här jättemycket hår eller ingenting, utan så här bara vara. Mm. Hur skulle ni då beskriva liksom dagens ideal kring hår? Nu är det ju så himla olika. Men jag tror fortfarande majoriteten väljer att inte ha hår på de flesta ställena. Men jag har typ så sett mycket på Instagram, typ så tjejer som sparar hår under armarna och liksom färgade och sånt. Så är det jättemånga kommentarer där killar typ bara, fan vad äcklig du är, alltså raka dig, det där är inte kvinnligt liksom. Man bara, jättebra, jag ska bara anteckna. Ja, precis. Ja, men det är sant alltså. Man ser väldigt mycket på sociala medier typ så här, vi vill raka oss för att visa liksom, eller vi vill ha spara hår för vi vill liksom visa att vi har våran ingång, det är våran egna kropp, vi har våran frihet till våran kropp. Ja. Men jag tänker liksom, finns det fördomar mot de tjejerna som faktiskt väljer att spara håret och ha kvar sitt hår? Absolut. Ja. Vad är det då? Att de är aktivister, feminister och så här, lite och brutalt de, liksom. Att de inte vårdar sig själva typ. Mm. De är äckliga typ så här. Men jag tänker, tror ni att när människor eller tjejer liksom lägger ut liksom inlägg på Instagram där de liksom har rakat hår, eller när de har inte rakat, när de inte har rakat hår, att det hjälper med att liksom belysa själva problemet med att det här liksom skönhetsidealet vi har idag, att kvinnor måste vara rakade? Absolut. Tror ni det hjälper? Absolut. Alltså det var ju typ det som fick mig att känna att så här, okej, jag måste inte raka mina ben, det är fine. Mm. Det är normalt att ha hår på benen. Mm. När jag såg liksom andra lägga ut om sånt, speciellt också min så här unibrow. Att alltså när jag gick i högstadiet, jag brukade plocka dem så att de var liksom så här långt ifrån varandra. Så de var, alltså det var så fult. Det var så fult. Men sen så typ också, alltså jag såg massa tjejer som typ var stolta över sin unibrow och typ så, speciellt också Frida Kahlo. Ja. Jag älskar henne. Är det en influencer eller? Nej, hon är en så här konstnär från Mexiko. Jag har ingen aning. Hon brukade alltid liksom, för hon hade en unibrow och i sina målningar så har hon alltid liksom självporträtt och då är hennes unibrow med också. Det är typ hennes signature. Ja, precis. Okej, så man fattar att det är liksom hon som har gjort the arts. Ja, typ. Precis. Och det fick mig att känna lite så här, okej, jag kan vara stolt över min unibrow ändå. Men det jag minns också, jag kollade mycket på hon, vad heter hon, Cara Delevingne. Att hon har väldigt buskiga, och jag bara, shit vad snyggt. Och då började jag också typ så här borsta upp mina ögonbryn. Men det blev ju en trend faktiskt. Det blev en trend. Men vad tror ni har gjort, alltså vad, hur tror ni att trenden kom till och varför tror ni att den kom till? Men det är väl därför att liksom man ser modeller och det är just, man jämför mycket och man liksom ser upp till dem på något sätt och det är så här, men shit, hon passar bra i det. Liksom, varför ska inte jag testa? Så? Ögonbrynen var aldrig ihop liksom. Så buskiga ögonbryn, det kan ju vem som helst, men det är liksom den här som är... Men jag minns typ också när det blev en grej att folk ville ha fylliga ögonbryn och sånt. Men jag minns att jag hade så här svenska kompisar som hade ljusa ögonbryn som klagade över att de inte hade så här, jag önskar jag hade så här bättre ögonbryn bla bla. Men jag var så här, jag önskar att jag inte hade några ögonbryn. Nej, oj, ja, där. När de flesta som inte har så mycket hår säger bara, oh my god, jag önskar jag hade dina ögonfrans eller dina ögonbryn. Man bara, vill du ha det här också eller? Ja, eller hur? Det kommer med paketet. Det är liksom... Men jag har faktiskt en fråga, tjejer. Jag tänker liksom, hur ser reklam ut för hårbetalningsprodukter? Hur marknadsförs det? Och hur, alltså när ni har sett dem, hur har ni reagerat på det också? De har inget hår. Mm. Man bara, vad bra att ni gör reklam för rak
prylar och sen så har personen inget hår. Man bara, nej, det är liksom redan rakat när de står där och rakar med rakhyvlarna. Oh, och vad kan det bero på då? Det är äckligt. Precis. Och man vill ju sälja in den här bilden att så här kommer du se ut när du använder våra. Ja, men det där, hon tänker inte på att det blir stubb, man får såna strawberry legs, du vet. Ja, precis. Det blir så här, liksom på dem det är så här, shit baby, hur de glänser alltså. Ja, exakt. Reklamen är alltså graciös och de, det är så skönt. Och så egentligen verkligen så här, man har benet här uppe, man ska försöka hitta, alltså det är så raka sig. Det är inte så alltså, det kliar så mycket och bara... Men jag tänker liksom så här, typ så här, när ni se de här reklamerna så brukar det även befinna sig så här, kvinnor som typ så här visar raka sig men man ser typ inte hår på dem. Det är typ blonda hår som smälter in. Kan det också vara typ så här vilka så här människor de väljer som ska vara liksom ansiktet utåt för deras. Jag har aldrig sett en hårig arab vara med i en sån. Nej. Reklam. Det skulle ju vara någonting. Man bara jag kan. Du kan. If you want, I can help. Men det är så här, visa hår som rakas bort. För fan. Alltså, liksom, varför tror ni att det inte finns då typ en arabisk kvinna? Eller... Nej, men alltså, jag tror bara det är själva idealet. Liksom. Mm. Jag tror också det är liksom deras branding. Som sagt, att de vill så här, sälja in den här bilden av att du kommer se ut så här, len. Du kommer ha liksom, den här glänsiga huden om du rakar dig. Så de vill ju inte visa the before när det är någon som är jättehårig. Typ. Visa the after heller liksom. Nej, the during. Ja, precis, exakt. Vad tror ni att idealet kring att tjejer ska vara hårlösa kommer ifrån? Och varför? Alltså, vi hörde ju nyss att... Alltså att man började raka sig under armarna efter att en modell typ hade varit med på någon stor så, alltså i någon tidning. Och sen samma sak med benen, att det var också samma koncept där. Men jag vet alltså, inte absolut, liksom. Absolut, vi kan sitta här och säga att det är modeindustrin. Jag tror mycket kommer därifrån. Ja, exakt. Men vi ska ju inte glömma bort de här underbara männen som vi har i den här världen. Som också lägger den här pressen på oss. These men. These fucking men. Alltså hur många gånger har inte vi hört en kille som bara nej, jag vill ha en hårlös kvinna. Man bara, okay. Standard. Yeah. Alla mina killvänner. Lol. Alltså, du vet, alltså, vissa har ju den åsikten. Och det är så här, inget fel med det. Du får ha den åsikten. Mm. Men det är den åsikten som har fått oss gå runt och bara, shit, jag måste raka mig. Hela tiden, alltså konstant liksom. För att man ska duga. Okej, vi har då fått in lyssnarfrågor. Så här kommer en fråga. Okej, girls. Vad är det bästa tipset för att stå emot och skita i att ta bort håret? Alltså, att hitta andra som är stolta över det. Att se liksom representation. Typ så här, mitt tips är typ som jag brukade göra, typ så här, börja följa sådana människor på sociala medier som vågar verkligen vara sig själva. De tar inte skit från någon. De står upp för sig själva. Och liksom det är samma typ när jag ser så här plus size modeller som är så här mulliga liksom och vågar visa deras fett på deras magen. Fett liksom. Och det blir så här att då vågar jag också. Men det tar lång tid. Det tar lång tid, alltså, absolut. Jag faller ju själv för det trycket att ta bort hår. Alltså jag lasrade ju mina ben, jag lasrade allt man kunde lasra typ, men nu har det inte gett mig ett skit liksom. Men vad har hjälpt er att liksom, för du började prata om att du började följa människor liksom genom sociala medier, men jag tänker för er två, Jolin och Ester, hur såg ni på det liksom? Vad fick er att tänka så, okej, vet du, jag släpper bara, jag skiter i. Hemskt nog så var det ju när jag fick en partner. Det var då jag började skita i det. Okay. För att han började acceptera det. Han började gå runt och säga, nej, raka inte dig. Varför ska du göra det? Bara onödigt liksom. Och han började tycka det var alltså gulligt med mina små fjun liksom så. Och du vet, då var jag så här, om han kan älska det, då kan ju fan jag också älska det liksom. Och sen så blev det bara bättre med tiden. Så, här. Så ju äldre man blir, desto mindre orkar man. Helt ärligt. Ja, så det är tufft, typ. Men det är liksom det är lite att du måste vänta ut det, för det kommer med den där självkänslan ökar liksom. Men det är samma typ nu, ju äldre jag blivit, alltså jag kan gå med mina ben hur håriga som helst i en månad om jag vill, jag bryr mig inte. Period, alltså. Men alltså typ under vintertid. Exakt, man sparar ut pälsen alltså. Jag behöver extra värme. Dira. Nej, men jag tänker, alltså för mig har det varit mycket samma. Att jag hittade folk på sociala medier som var stolta över sitt kroppshår och som visade och som inte, alltså de bara didn't give a shit.
Och då så kände jag också så här: okej, okay, men om de kan gå runt och vara så här snygga, mm, och vara så här liksom badass, då kan jag också gå runt liksom med mitt hår och vara stolt över det. Och så här, jag behöver inte raka mig. Så det är därför jag inte hade rakat mina ben förrän typ ett år sedan första gången. Ja, vilket är sjukt. Ja, för jag kände bara så här... Applaus. Yeah. Okej, okay, nästa. Har ni varit med om skillnader i hur man ser på kroppsbehåring inom kulturer? Inom olika kulturer alltså. Oh. Oj, vänta, nu måste jag tänka. Jag tror helt ärligt, det är skillnaden. Alltså i Sverige har tjejer mer hår än vad kvinnor i så här Libanon och Syrien har. För där tar vänta, nu hänger inte jag med. Nu hänger alltså inte jag så här, så araber föds ju med mycket, mycket hår. Vi har mycket hår, naturligt. Ja. Men araber tenderar att ta bort håret mycket mer än vad svenskar gör. Alltså även om svenskar har hår som är... Mycket mer än er, eller? Inte mycket mer, men det är ljusare. Ja. Så de tar ju inte bort det. Nej. Men vi tar ju bort allt vi kan. Ja. Så det är den som är skillnaden, att så här, araber tar bort mer hår än vad svenskar gör. Men det är inte för att... alltså, hade vi haft lika ljusa hår som svenskar, kanske inte vi heller skulle ha tagit bort håren. Men den skillnaden är att jag tror folk och kvinnor rakar sig mycket mer i Mellanöstern än vad de gör här, skulle jag helt ärligt säga. Men alltså, tror ni det kommer då ifrån alltså, så typ så här, era föräldrar, ens föräldrar, liksom, man ser dem, de rakar sig, då vill du göra samma sak? För jag har haft min kompis som liksom blev påverkad, för hon såg sin mamma lasera sig, köpa massa rakningsprodukter och allt där för att få bort sitt hår. Mm. Så jag tänker, alltså, har ni också sett det liksom, hos er eller hos era vänner? Eller, liksom, Ja, alltså, jag har haft kompisar som har fått press, eller inte så här press, men snarare typ encouragement hemifrån att raka sig från en tidig ålder, på grund av liksom att deras föräldrar var så att de rakade sig själva och var det typ så här, okej, vill du också testa typ. Medan jag hade ju ingen hemma som rakade sig på det sättet, så då kom jag bara aldrig in i det. Nu i efterhand är jag jättetacksam att jag inte hade den pressen, eller så här, att jag bara kunde vara ett barn utan att behöva stressa över att jag ska raka benen liksom varje vecka eller så. När svenska tjejer har hår på armarna, det är typ blekt typ, fattar ni vad jag menar? Alltså, jag fattar lite alltså, liksom mamma, inte... Mamma, jag då? Är det bara för att det är ljust, för det inte syns då, eller är det för att... Alltså, ljust hår syns mycket mindre på håll. Så du måste vara liksom så här nära för att se det. Men vårt syns ju... Liksom, du kan ju se mitt därifrån. Alltså, grejen är, hade jag haft alltså, naturligt blont liksom... Jag hade nog inte ens tänkt på raka armar. Nej, liksom. Hade inte gjort det? Nej. Jag hade nog inte brytt mig, för jag hade tjejvänner som alltså hade hårigare armar än vad jag hade. Men de var blonda. Så man såg liksom det värsta var när de bara, men alltså jag har också hår. Jag bara, ja, alltså det var så... Okej, vi fattar att du har hår, men jag har blont hår. Men I'm different. I'm different. Kan man göra någonting åt skammen man känner av att man har liksom hår på kroppen? Ju mer, jag tror ju mer man ser det runt om i samhället, desto mer accepterat kommer det bli i längden. Men skammen är ju någonting du också själv... Alltså så här, att du känner skam, det är en känsla som du får. Vad menar du? Du får inte acceptera att det är skam. Ja. Du kan inte, om du går runt och bara, fan det här är lite äckligt. Då kommer du aldrig komma ifrån det tankesättet. Om du går runt och tänker, fan men fan, bryr sig om lite hår. Då kommer du själv få den självinsikten och bara inte bry dig längre. Nej, och, då, exakt. Och ju fler som får den självinsikten, desto bättre kommer det bli runt om i samhället. Liksom. Men det handlar mycket om självkänsla. Mycket. Och självförtroende liksom, att verkligen inte bry sig ett shit vad andra tycker. Det är liksom jättesvårt. Men det känns som det är så svårt. Lättare sagt än gjort liksom. Så mycket det lättare sagt än det är det. Jag gick omkring med mina håriga ben, och även fast jag liksom följde alla de här influencerna som var, alltså som hade håriga ben och typ som var jättestolt över det, och jag var så här, ja, jag vill också vara så, så jag hade ändå den här skammen. Ja. Alltså jag kände ändå skam över det. Men du får nästan bara trycka bort den. Precis, det är bara liksom bort med dig. Bara försöka, när man kommer på sig själv att tänka att så här, oh my god, det här är så skämmigt, bara nej, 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 förresten nej, det är inte, jag ska inte tänka så. Nej.
Tusen tack Ester, Evelyn och Jolin för att ni medverkade. Det var väldigt intressant, jättegott snack. Och ja, vill ni se mer av Tänk till, glöm inte då att prenumerera. Och vi finns då på YouTube, TikTok och Instagram. Och podden finns där alla poddar finns, okej? Och skulle du vilja vara med i vår podd och snacka om något ämne som du vill ta upp, glöm inte då att DM oss på Instagram, så syns vi snart. Hej då!